Efter ett dygn ser det ut så här i burken. Se, det går ju väldigt snabbt. Ja, där efter ett dygn så ser det ut. Man ser att det är massa små groddar här redan. Bovetet dag två. Ja, dag tre ser ut så här. Titta här. Ja, utan någon märklig anledning så blir det ingenting här på dem. Röda linserna, jag vet inte vad jag om det. Men här ser det jättefint. Och de här är ju färdiga. Hej, jag har kommit så långt för att vi ska föra våra linser. Och så tänker jag så här att vi ska smaka på dem. De är faktiskt jättegoda. De är färdiga och då tänker jag att jag lägger av dem i en sån här form. Så tänker jag ha den i kylskåpet och sätta lite film. Och så är det fortfarande, eftersom det är levande organismer, så behöver jag sticka på dem. Då får jag ställa resan. Och det håller sig i några dagar. Och det som är bra det är att det fortsätter att växa lite grann, men inte i lika snabbt takt.